Filmtipsfredag är dags för med Niklas Berglöf som jag tar in en gång i veckan när helgen vankas för att prata sånt som jag tycker att du verkar kunna mest om i hela världen. Eller i min bekantskapskrets i alla fall. Jaha, jag fick inte världen. Taskigt. Ja, du får världen. Niklas och jag och ett par andra polare till oss gör ju podcasten Nördigt en gång i veckan. Nytt avsnitt varje onsdag där vi pratar bland annat film och andra nördigheter. Och nu ska du få tips om film som folk kanske kan kolla i helgen. Vad har du för tips? Jag tänkte tips om Scott Pilgrim versus the World. Ja, precis. Passar väl perfekt för dig som, alltså det är en fantastisk komedi och sen har den ju massa manga-referenser, serietidningsreferenser, för mig är den, filmreferenser, ja. Den är liksom... Det är ju en serietidning från början och jag har samtliga 6 volymer utav den. Brian Lee O'Malley skapade detta verk som handlar om en kanadensisk snubbe i så här 20-årsåldern och hans liksom kärleksliv. Precis, han blir kär i en tjej och måste sonika besegra hennes 7 onda ex för att få dejta henne. Ja, det är lite... i princip plotten. Som ett spel ungefär, ett 8-bitars tv-spel. Väldigt mycket gaming-referenser och serietidningsreferenser och hela filmen är nästan filmad lite som en, alltså man tänker att man slår upp en manga-tidning, ja. Så har man gjort det till rörliga bilder på något sätt. Hur kom du att tänka på den här? För det är ganska gammal. Den är ganska gammal, den är från 2010. Jag såg den i helgen igen. Så du blev bara så här, du fick... Ja, ja, och återupptäckte hur jävla bra den här filmen är. Edgar Wright regisserad, han har ju även gjort Shaun of the Dead, Hot Fuzz och nu senast The World's End. Det här som kallas för The Cornetto Trilogy. Exakt, med de här två skådisarna Nick Frost och framförallt Simon Pegg, precis. Han var ju på tal att göra Ant-Man också för Marvel, men försvann halvvägs genom projektet, ja. Edgar Wright alltså. I filmen så är det ju jäkligt mycket coola människor också. Vad heter han? Michael Cera? Michael Cera spelar huvudrollen. Och sen har vi ju Karen Culkin, Macaulay Culkins lillebror. Ja, som är betydligt mer framgångsrik. Vi har Mary Elizabeth Winstead som var med i den här 10 Cloverfield Lane som gick på bio här i våras. Just det. Och sen har vi ju Captain America, Chris Evans. Brandon Routh är med också. Precis, från Superman Returns. Audrey Plaza känner man igen, hon har varit med i en komedi som går på bio just nu. Mike and Dave, ja. Wedding. Jason Schwartzman är med också, va? Jason Schwartzman är med som är dykt upp i lite Wes Anderson-rullar. Ja, han är väl såhär Coppola-kopplad. Släkt med någon, ja, där. Ja, han är kusin har jag för mig, så med han är... Sofia Coppola. Ja, så då är han släkt med Nicolas Cage. Man. Precis. Keep it in the family. Men det är en riktigt, riktigt bra film. Och mycket den är musikreferenser riktigt, också. Mycket musik, mycket snabba rappaklipp och Edgar Wright är ju chef, alltså han är bäst i världen på visuell humor. Det, jag har nog inte sett den sedan den kom och jag blev jävligt sugen nu. Så du ser den tips. Igen. Scott Pilgrim versus The World. Filmtipset är från Niklas Berglöf idag. Yes. Tack snälla för det. Varsågod.